Vilken typ av medlem kommer Sverige bli nu i NATO om vi kommer med? Vad kan du säga om det? Jo, men det första är viktigt att säga. Vi har ju sökt medlemskap i NATO för att vi vill ha gemensamt skydd. Det ska vi vara ärliga med. Men jag tycker vi också ska understryka att vi går med i NATO för att ge beskydd också. Security provider, som det så elegant heter på engelska. Vi tar alltså med oss kapaciteter, förmågor, militära förmågor in i NATO som är viktiga. För det är inte minst därför som våra baltiska vänner, Finland, många tycker att det är viktigt med Sverige i NATO. För deras skull helt enkelt. Så jag tror att vi ska inte vara buskablyga här, utan vi har med ett starkt flygvapen, vi har förmågor på vatten och under vatten, vi har väldigt många tekniskt avancerade system som passar väldigt väl in i NATOs försvar. Det ska ju tas beslut om nya regionala försvarsplaner här på det här mötet över tanken. Vad ser du att Sverige kommer få för roll i det här? Vilka stridskrafter kommer vi sätta in i vilken riktning? Ja, det kommer inte avgöras på det här mötet. Och än så länge, innan vi är fullvärdiga medlemmar, så har vi alltså inte beslutande rätten. Men vi kommer vara med i alla diskussioner och samtalen. Det här är en process som pågår under en ganska lång tid. Så att vi kommer ju ha väldigt intensiva diskussioner så fort vi är fullvärdiga medlemmar om exakt hur Sverige ska passa in som en ny pusselbit i det här ganska stora läggspelet. Så att där är vi inte framme riktigt än. Markstidsförband utanför Sveriges gränser, framgrupperade eller på något sätt under NATO-kommando, kan det bli aktuellt? Ja, alltså alla de här sakerna är ju saker vi kommer att diskutera. Alltså vi har ju sagt väldigt tydligt, vi är med fullt ut i NATO. Det man kallar för 360 graders perspektivet, att vi är med fullt ut och vi är beredda att delta i alla de olika processer som NATO har. Så att jag tänker inte utesluta någonting, och sen kommer det bero på vilken geografi vi pratar om och vilka kompetenser som är mest eftertraktade just då.